Jag älskar ju kokböcker. Alltså jag älskar kokböcker. Jag köper konstant kokböcker och jag har dem hemma och jag bläddrar i och jag har dem som inspiration. Och jag tycker att man kan aldrig köpa för mycket kokböcker. Och det finns egentligen väldigt lite riktigt dåliga kokböcker. Men så kommer det ibland ut sådana här böcker som man tänker att det här kan vara bland det värsta jävla smörja som någonsin har tryckts på papper. Och idag tänkte jag att vi skulle prata lite om en sån bok. Ulrika Davidsson, hon är en svensk kost och hälsorådgivare. Hon är otroligt duktig på att skriva böcker. Hon har sålt över en miljon böcker. Man kan inte riktigt fatta hur mycket det är. Alltså, jag har sålt 5000 exemplar av min bok. Det tyckte jag var bra. Hon har sålt... Ja, ni fattar. 200 gånger mer. Någonting är det med hennes böcker som gör att de säljer väldigt mycket. Hon är bevisligen duktig på att skriva böcker. Och Hon har gjort mycket om LCHF och liknande och sådana dieter. Här är då hennes senaste bok som heter AB0-metoden. Och Vad är det här för någonting då tänker ni? Jo, det är jättespännande. Det är nämligen så här att det här är dieter baserat på vilken blodgrupp du har. Men vänta nu, har hon skrivit en hel bok med bara Dieter beroende på vilken blodgrupp man har på riktigt. Ja, det har hon. Låt mig få läsa ifrån förlaget Bonniers beskrivning kring boken. Ulrika Davidsson har under flera år fördjupat sig i forskningen kring blodgruppsanpassad mat. Det står så här om man går in på, på till exempel Bokus. Det är ju texten från förlaget. Ehm. Jag pratade med Bonniers och de berättade ju då att det finns ju egentligen ingen forskning på det här och det stämmer ju. Vad hon har gjort är att hon har läst en bok av en De Adamo, en amerikansk man, far och son faktiskt. De var eh, alternativläkare i naturmedicin. De upptäckte i alla fall via sina egna studier att folk reagerade olika beroende på vilken mat de åt och då drog man slutsatsen att det här hade att göra med vilken blodgrupp man hade. De har ju då släppt en bok om det här och en reviderad bok och de har släppt en bok om hur man <laughs> Ja, det här börjar bli absurt. Hur man minskar risken att dö av cancer om man äter rätt baserat på sin blodgrupp. Det här är ju helt revolutionerande! Jag menar på riktigt, tänk dig själv. Beroende på om du är A, B eller 0 så ska du äta olika saker. Men gud varför har vi inte fått reda på det här tidigare? Varför har ingen annan skrivit om det? Jo, av det enkla skälet att det inte finns någon forskning på det därför att alla som är utbildade läkare anser att det här är ju sånt vedervärdigt trams. Det här är en sån Fantastisk form av kvacksalveri. Och Ulrika är ju inte dum i huvudet. Hon förstår ju att det här är en potentiell mardröm ur ett kommunikativt perspektiv. Man får inte gå runt och lova en massa hälsoeffekter som man inte kan hålla. Mycket riktigt, i boken så skriver hon ju så här. För detta saknas visserligen vetenskapliga bevis, men däremot inte forskning. Jo, det gör det. Ehm, hon benämner ju då att närmare bestämt 70 års sammanlagd forskning av far och son, de Adamo. Men det kan ju inte kalla det för forskning när du inte gör liksom någon form av vetenskaplig forskning liksom med metoder och evidensbaserat. Alltså, förstår ni? Jag menar? Det är som att jag skulle säga att jag har forskat kring smör för att jag har använt väldigt mycket. Det är ju... Ah! Oh, blir vansinnigt. De menar att den blodgrupp du tillhör bestämmer hur du tar upp näringen ur maten, hur din kropp hanterar stress och vad du bör äta för att må bra och behålla hälsan. Jag älskar också här generaliseringarna som görs i boken. Till exempel så här. En person med blodgrupp B äter en varierad blandkost med kött, gärna vilt eller lamm. Fisk är bra men inte skaldjur. What the fuck! Detta är den enda gruppen som mår bra av komjölkprodukter. Men det här är ju vansinnigt, därför att det finns ingen som helst hänsyn till ålder, kön, hur mycket man rör på sig. I min rådgivning är detta den mest ovanliga blodgruppen. De har också ganska sällan några bekymmer med övervikt eller hälsa. Alltså, Seriöst, finns det någon statistik på det här? Eller är det bara rent av påhittat? Det som är intressant med de här recepten som då finns i boken uppdelade på vilken blodgrupp du har, det är, att de är ju att det är ganska nyttig mat. Det är ju inga extrema, såhär spenatsoppa med fetaost, ja, ehm, torskspett med äppelkräm och sallad. Det här är ju nyttig mat. Vad hon då menar, det är så här om du äter det här, vänta ska vi se här. Om du äter det här i två veckor då beräknas man gå ner ungefär 4 kg. Skit samma vad har för förutsättningar innan. Alla kommer att gå ner 4 kg, ungefär. Det är klart att du gör det. Därför att du får ge det första på tok för lite kalorier. Eh, måndag 653 kalorier. Tisdag 1033 kalorier. Onsdag 870. Huh? Torsdag 17.43. Fredag 1020. Lördag 15.99. Söndag 18.44. Jag som man ska i genomsnitt äta ungefär runt 2000 kalorier per dag. Det här är ju liksom, det här är inte ens något så här 5-2. Det här är ju bara så här praktvansinne. Det är klart att du kommer gå ner i vikt, du kommer rasa! Alltså därför att du får i dig för lite näring, du får i dig för lite kalorier. Du kan sitta kvar på arslet. Du behöver inte ändra några vanor, du behöver inte förändra någonting, Du bara äter lite annorlunda så kommer du gå ner i vikt. Och vad händer efter två veckor? Kommer du fortsätta gå ner i vikt? Nej det kommer du inte göra. Vad kommer hända? Du kommer gå upp igen! Det är egentligen inte det som stör mig så mycket med det här, för så är ju alla dieter. Det ger en snabb lösning. Oh, kolla, här är ju det jag har letat efter hela mitt liv. Varför börja röra på sig eller varför liksom börja äta generellt nyttigare när jag kan göra det här och sen ändå få moffa i mig chips efter två veckor helt obehindrat igen. Det som stör mig, är det är att det kan få folk som faktiskt har en allvarlig sjukdom att tro att det är det här det beror på. Hon lovar ju inga hälsofördelar men den andas någon form av helgbrägdagörande. Den andas liksom att om du, om du gör det här. Det här är lösningen du har letat efter. Oh, du har inte kunnat gå ner i vikt tidigare. Då är det här du har letat efter. Och Faran med det är att folk som är sjuka på riktigt de slutar söka efter vetenskapliga lösningar. De kanske drar sig två veckor för att gå till läkaren och tänker det är det här som jag ska göra istället. Eller de liksom de tror att det beror på vilken blodgrupp de har. Alltså ett av tipsen är så här. Om du har blodgrupp 0, ät olivolja. Det är bra. Det står med i listan över bra saker. Men du ska inte äta svarta oliver för det är farligt. Och det är en sån grej som man bara Men åh! Oh! Det är ju exakt samma sak. Innehåller de olika grejer? Kan det påverka din kropp på olika sätt? Sån här jävla smörja får oss att fokusera på myter istället för fakta. Och det är ett problem idag. De här, de är inte så att de tillför någonting bra. De skapar en generell ohälsa och bygger på någon form av vansinnig foliehatts-misstro vetenskapen. Det här, det här är inte bara en dålig bok. Det här är fan en pest. Det här är precis som det folk säger så här. Om oh, Det skulle kunna vara så. Man bara nej, det skulle inte kunna vara så. Det finns ju inga vetenskapliga bevis för att det stämmer. Ja, oh, Men är inte det ett tecken på att de är rädda för att det skulle kunna stämma? Man bara nej, det funkar inte så. För tänk dig alla som jobbar som dietister som faktiskt är utbildade på det här. Om de trodde att det här, funka, om de att det här funkade skulle de inte använda det då i sin metodik? Nej, för de är ju köpta av läkemedelsföretagen eftersom att allt är en stor konspiration. Det här är samma jävla vansinne som när folk säger så här, Åh, men du kan inte använda citronsyra för det är ju farligt Jag känner jättemånga som är allergiska mot det och man bara Muh! Du kan inte vara allergisk mot citronsyra Du är allergisk mot proteiner Ja, det finns protein i pollen och i citronsyra finns det ingen protein Men det är gjort av svartmuggel och det är ju farligt Ja, men svartmuggel är ju farligt men herregud Vet du vad man mer gör utav mögel? Har du använt penselin någon gång? Vi måste sluta tro på såna här falska profeter och någon form av ah, det är fan kvacksalveri och börja lita på vetenskapen istället. Lyft på arslet, gå ut och ta en promenad så kommer du gå ner i vikt. <laughs> jävla skitbok! Jag stör mig så mycket på att jag har ett fysiskt exemplar av den här boken i min hand och den är inte ens värd att ödsla en på för att elda upp. Det här är den sämsta jävla skit som har tryckts i svensk kokbokslitteratur på jag vet inte hur länge. Jag fattar ju också Ulrika Davidsson. Hon vet ju att den kommer sälja som smör. Alltså den ligger ju fram i varenda bokhandel. Den ligger ju på topplistor överallt. Såklart! Folk vill ju ha enkla lösningar. Ja, de har ätit massa julmat. Nu måste gå ner i vikt fort. Här är någonting nytt. Det ska vi testa. Inspirerande. Bla, bla, bla. Men det som stör mig också det är att såhär Bonniers. Du vet, Bonniers. Liksom denna Bastion när det kommer till bra kokböcker och fin litteratur liksom. Vi bara tycker så här. Det här verkar fair. Det ska vi ge ut. Har man någon som helst granskning av det här? Alltså alla mina frågor kring boken hänvisades ju till Rika Davidsson därför att de vet ju att de är ute på så jävla tunn is. Och det är liksom. Åh! Skäms! Ja, men, men förutom det så är det en ganska bra helg. Och, ja, vill du se mer tips på kokböcker att köpa eller undvika tryck gärna på like. Om du själv har några skräckexempel på riktigt vidriga böcker skriv gärna en kommentar. Och om du inte redan prenumererar så gör gärna det.